Klart. Ett. Två. Kör. Och vi är iväg. Ikaros de Quattro och Angelo Sass. Charonlinen galopperar. Angelo Sass galopper också för 4 Fabio de Provence. Kort markförlust för 7 Bag Simone. Bäst start från tillägget 2. Peter Untersteiner och 8 Magic Happens som finns som andra häst. Som tredje nummer 3 Infinitus. Som fjärde 7 Ivory de Quattro. Där bakom Vichio Holds och Bag. Diskvalificerad nummer 4 Fabio de Provence. Mark Elias. Hans Krebas och Ikaros de Quattro kommer strax upp till 500 meters passeringen i detta lopp över 2140 meter och 500 går på 1.17,9. Samtliga på innerspåret, Magic Happens finns som andra på innerspåret, tiotalet meter bakom med ledaren. Infinitus följs av Ivory de Quattro. Där finns Vichio Holds, Bag Simone, Angelo Sass. 1300 meter kvar till mål för Ikaros di Quattro. Ut som första andra spår av Vichio Holds får ut framför sig Ivory di Quattro. 1000 meter. Gick på 1.17,4. meter kvar till mål för Ikaros de Quattro. Magic Happens i rygg på ledaren. Ivory de Quattro. Som första häst i andra spår. Andra utvändigt för Vichio Holds. Infinitus finns som tredje häst på innerspår. Där bakom Bag Simone Angelo Sass. Hans Krebas, han har kört där framme i ledningen med ett Ikaros de Quattro som strax passerar 1500 meter. Har 600 meter kvar till mål. Vi passerar 1500 meter på en 16,4. Farten höjs där framme med 550 meter kvar till mål. I ryggplanen finns Magic Happens. Vichy hålls i andra utvändigt. Robert Berg bakom Ivory de Quattro som första häst i ena spår. Tredje invändigt för 3 Infinitus. 350 meter kvar till mål för Ikaros de Quattro. Med de Quattro på utsidan genom Ivory. Ett Ikaros de Quattro. Sex Ivory de Quattro kämpar på utsidan som tredje 8 Magic Happens. Ett Ikaros de Quattro. Krebas och rycketusarna begär allt av sin springare. Ivory de Quattro får kämpa för havren på utsidan. Ett Ikaros de Quattro. Ivory de Quattro försöker. På insidan kommer Magic Happens. Men det är Hans Krebas. Och en 42-åtsare. Ikaros de Quattro, mina damer och herrar. Coachella crazy, she'll be forking out in Newport. You probably seen her before, up at Lollapalooza, in the muddy Wakarusa. She'll be at the hangout town in Alabama. Just look for the girl in the blue bandana. This land, looking for a blue bandana. Everything.
Resultatet är inte klart, men vinnaren är klar. Och vann gjorde Ikaros de Quattro, Hans Krebas. Detta är nu sex år i Wallach efter Timo K undan Manon de Quattro som är efter Ganymed. Stall Quattro VOF i Nederländerna har fått upp hästen Hästskjuts i Nybro HB äger. Krebas Hans, tränare och kör, fjärde segern i karriären för Ikaros de Quattro.